Vitarnestad. Lina startar eget företag där hon tillverkar miljövänliga shoppingväskor. Hon gör följande kalkyl. Fasta kostnader, eller hyra, el med mera 130 000 kronor per år. Tillverkningskostnad 15 kronor per väska. Försäljningspris 100 kronor per väska. Teckna ut ett tryck som visar Linas vinst i kronor som en funktion av antalet sålda väskor. Jag utgår från att samtliga väskor blir sålda. Okej. Då måste vi ha kostnader först. Kostnaderna. Vi skriver med K. Här vi 130 000. Addera med 15 kronor per väska X. Och sen intäkterna, då har vi 100 kronor per väska. Och vinsten är ju intäkter minus kostnader. Så har vi intäkterna 100 kronor X per väska minus 130 000 minus 15x. Så har vi 100 kronor, nej 100x, minus 130 000, nej plus där, så minus 15x. Det var plus från början där. Okej, då har vi 85x minus 130 000. Okej, det är vinsten. Hur många väskor måste hon sälja för att få vinst? Så det betyder att vinsten... Oj, vad har jag skrivit där nu? Förlåt. Jag har skrivit i, jag har skrivit vinsten. Vinsten måste vara större än 0. Så om vi har nu 85 x minus 130 000 är större än 0. Så adderar vi båda led med 130 000. Plus där också. 2, 3. Så den här är 0. Så har vi 85x. Är större än 130 000. Så dividerar vi båda led med 85. Så får vi x är större än 130 000. Dividera med 85. Det måste vara större än 1529. Okej? Okay? Så större än 1529 stycken. Måste hon producera och sälja varje år. För att få vinst. Om man skriver det så skriver man minst. Vad är större än 1529? Det minns 1530 stycken.